Hallå? Hallå? Hallå, vet ni? Jag pluggar på högskola utan att behöva flytta. Ja, lite som en bortamatch på hemmaplan. På Lärcentrum kan jag plugga, skriva tentor, träffa andra studenter, få hjälp med teknik, ja allt möjligt. Tänk att man kan delta i seminarier och föreläsningar från de tusentals distansutbildningar som finns, utan att det kostar något. Ta chansen att förverkliga dina drömmar. Hitta ditt lärcentrum där du bor.